DJ Lodge presenterar Ljud från Sverige, volym 1. Vaknar upp till ett liv jag aldrig krävt. Min glädje förblir kväv fast det jag väv. Segregationens väg kommer förbli här. Bakom metallen galler fick sparken igår. Från mitt slav jag kravaller i skallen medans jag går. Utan pengar där jag fångar någon fast. 23 bass av ångest, fuck AMS. Vill ha pari i all hans. Ge mig en krona för varenda gång jag stött på misär. Skulle bli rik och miljonär, jag är så trött på det här. Måste ge upp min hel, min mamma har inte ett skit. Vi skänker henne juveler, tittar i fickan i kniv. Stannar upp i bankomaten, det sent, mår inte väl. För jag häver sig som tagit ut cash, inte en själ i närheten av oss. Vreden tar över min kropp, jag skiter det vad han heter. Vi bara tar hans belopp, griper tag i mannen och skriker ge mig din plånbok. Mitt rånhot besvaras av en hård krok för nog. Dra kniven, tar livet av en oskyldig man. En effekt av en dörlig reflex, jag fylld med skam. Fan har gjort, ville bara leva bättre ett tag. En man ligger nu död, gud förlåt jag drar. Måndag morgon, januari 03. Vaknar upp av barnskratt, skitsnack och solsken. Helt sent till jobbet, fuck it, går inte idag. Känner mig för lat, vill hellre slappna av ett tag. Orkar inte med mitt fittchef, han stressar mig fett. Skulle ha sett han sist, tror han alltid har rätt. Borde gett eller bett på hans brist och respekt. Jag jobbar 12 timmar om dagen för en minimal check. Men det är såna här dagar som får allt att kännas skönt. På väg till bankomaten för att hämta ut min första lön. Någon kastar ögon på mig men jag ignorerar han. Han springer fram och försöker ta min plånbok ur min hand. För han drar i min arm och skriker som fan. Jag vänder mig snabbt och svingar min knutna hand. Allt det här för min stolthet och visa att man har stake. Min manlighet trodde att jag har en kniv i min mage. Någon försöker väcka liv i mig, jag känner hur jag domnar till. Pistolskott är det sista jag hör innan jag somnar in. Jag vaknar precis, vi var med jobbet förra veckan så nu saknar jag flis. Måste hålla huvudet högt fast situationen blivit värre. Tiderna är svårare och chanserna är färre. Allt jag vill ha parat i hyran och dämpa hungern. Försörja mitt barn, shit det är dags att hämta ungen. Halvvägs dit, det ringer på min lur. Min son har hämtat upp en timme innan av min brud. Rör mig mot centrum, han får mat innan de stänger. På väg hem igen, hör jag skriker från gränden. Stannar upp, panar in, kolla vad som sker. Slav delas ut och en man åker ner. Han ligger helt stelt och den andra sprang sin väg. Jag släpper kassarna, går fram och kollar om allt är väl. Får inget svar, vad fan är det som hänt? Ser en kniv i hans mage, gärningsmannen använt. Abo, ring polis, ambulans, det är kris. Min granne ligger och rycker och kämpar för sitt liv. Sirenerna tjuter, desperat drar jag ut sen. Kommer kniv i min hand när de drar och skjuter. This recording should be all you need to help you with possible language problems and gives you greater confidence in speaking Swedish. We'll begin by saying some of the useful everyday phrases. Yes, ja, no, nej, thank you, tack, cheers, skål. Don't forget to repeat the Swedish as accurately as you can. How do you do? Pleased to meet you. God dag, trevligt att träffas. Goodbye. Adieu. Or informally cheerio. Hey. Hey is as often used to mean hello or hi. Now listen to some words and phrases which you might hear. Telegram. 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 Just det. That's right. Just det. You are now all prepared to have a go at speaking Swedish yourself.